Så där, då ska vi titta på andra typer av exponentialfunktioner. Och vi började ju med att studera y är lika med a upphöjt till x. Och så sen så hittade vi att om vi hade basen e så fick vi en väldigt enkel derivata. Så jag tänkte börja med att skriva den så här tidigare. Så hade vi funktionen y är lika med e upphöjt till kx och den har då derivatan y prim är lika med k gånger e upphöjt till kx på det där sättet. Så hur blir då derivatan om jag har någon annan bas? Så jag skriver det. Hur ser derivatan ut för andra exponentialfunktioner? Funktioner som inte har talet e. E som bas. Och då ska jag göra några exempel. Jag ska derivera de här och jag ska göra ett basbyte före jag deriverar. Så vi tittar på exempel 1 här. Så, och jag tänkte dela det här pappret sen i två stycken delar. Så jag håller mig här nu till vänster här. Och då studerar jag y lika med 5 upphöjt till x på det där sättet. Och då gör jag ett basbyte. Jag skriver om den här basen 5 då, eftersom att jag vet att 5 är detsamma som e upphöjt till ln 5. Sådär. Så kan jag byta ut 5:an mot e upphöjt till ln 5. Så jag har ingenting gjort förutom att byta bara den där basen mot den här basen med den exponenten. Så jag har e upphöjt till ln 5. Och så det här då upphöjt till x. Nu kan jag använda potenslagarna och multiplicera ln 5 och x med varandra. Så får jag att y är lika med e upphöjt till ln 5 multiplicerat med x. Och då kan jag använda mig av den här deriveringsregeln som jag tidigare har kommit fram till. Att e upphöjt till någon konstant, som i det här fallet är ln 5 gånger x, har en derivata som är den här konstanten ner före e upphöjt till samma sak igen. Så den här derivatan ser ut så här. Y' är lika med ln 5 kommer ner. Multiplicerat med e upphöjt till ln 5x. Sådär. Nu har jag ju e upphöjt till ln 5x. Det kan jag skriva om på det här sättet igen. Så jag får y prim är lika med ln 5. Parentes e upphöjt till ln 5 upphöjt till x. Eftersom det där då kunde jag skriva som det, så kan jag skriva det här då som det. Jag går baklänges. Och e upphöjt till ln 5. Ja, det är detsamma som 5. Så y prim är lika med ln 5 multiplicerat med 5 upphöjt till x på det där sättet. Där har jag derivatan för den här exponentialfunktionen då med basen 5. Jag ska göra ett till exempel. Oj, nu ska vi inte ta och flytta sidan. Jag ska bara dela så här lite grann. Och så tar vi exempel 2. Jag tar y är lika med 1,38 upphöjt till x. Och så gör vi basbyte här då. Så vi tänker oss att 1,38 det är samma som e upphöjt till ln 1,38. Så då skriver jag om det här då som y är lika med, och istället för 1,38 så sätter jag e upphöjt till ln 1,38 upphöjt till x, multiplicerar in x:et, så får jag y är lika med e upphöjt till ln 1,38 gånger
x, sådär. Och nu så är jag ju i det här läget och då kan jag ta derivatan av det här då. Så y prim är lika med ln 1,38 gånger e upphöjt till ln 1,38x. Och så går jag bakvägen igen. Y prim är lika med ln 1,38. Sådär. Ln 1,38 gånger parentes e upphöjt till ln 1,38 upphöjt till x. Och det där då är detsamma som 1,38. Så y prim är lika med ln 1,38 gånger 1,38 upphöjt till x. Och då ska vi ta exempel 3 här. Så, och då ska jag derivera. Vi skriver derivera. Y är lika med 18 upphöjt till x. Men vänta lite nu. Finns det verkligen inget snabbare sätt att derivera det här? Ja, det gör det faktiskt. Och har ni varit uppmärksamma så har ni redan snappat upp det här. Om ni ser vad jag börjar med i exempel 1. Y är lika med 5 upphöjt till x. Och så ser man på derivatan så är det ln på basen gånger 5 upphöjt till x. Och i exempel 2 så fick jag derivatan ln basen gånger ursprunget. Så i det här fallet, om jag ska derivera, så blir derivatan så här. Y prim är lika med ln, den här basen, ln 18 multiplicerat med 18 upphöjt till x. Alltså samma sak som jag har från början. Och då kan vi skriva en deriveringsregel här då. Jag skriver den här uppe. Så, deriveringsregel. Sådär. Och då är det så att om jag har funktionen y är lika med vilken bas som helst, a upphöjt till x, så har den derivatan y prim och lika med a upphöjt till x multiplicerat med ln för den här basen. Och nu att jag har skrivit ln först och att jag skriver ln sist här spelar ingen roll eftersom att det är multiplikation, så kan jag ju multiplicera två tal i vilken ordning som helst. Sådär. Men okej, okay, då har jag löst det om det är 18 upphöjt till x eller om det är 15 upphöjt till x eller 1,53 upphöjt till x. Men vad händer om det ser ut så här? Så vi tar ett exempel till. Och så derivera igen. Y är lika med, och så tar vi samma bas som början här, 5 upphöjt till. Men istället för ett x här så kan vi skriva 3 stycken x. Sådär. Så jag har 5 upphöjt till 3x. Ja, hur kan jag derivera det här? Ja, då gör jag samma sak och ser om jag kan hitta något sätt här. Något mönster som gör det smidigt. Så jag vet att 5 är lika med e upphöjt till ln 5. Så jag kan direkt översätta 5:an här till e upphöjt till ln 5. Y är lika med parentes e upphöjt till ln 5 gånger 3x. Sådär. Och så sen så multiplicerar jag in 3x så får jag y är lika med e upphöjt till ln 5 gånger 3x. Sådär. Och så sen deriverar jag det här så får jag y prim lika med. Och då är det så här att den här ln 5 och 3:an, båda två är konstanter. Så när jag multiplicerar ihop ln 5 och 3 så får jag en ny konstant. Så allt det här som står här före x:et, det är mitt k här. Och det ska jag flytta ner före. Så jag ska flytta ner både ln 5 och så sen ska jag flytta ner 3:an. Oj, ja,
flyttar ner trean. Och så blir det E upphöjt till LN5 gånger 3x. Sådär. Och så går jag bakvägen. Så då får jag Y prim är lika med LN5 gånger 3E upphöjt till LN5. Och det där ska vara inom parentes då. Upphöjt till 3 stycken x. Jag går alltså därifrån och dit. Och så sen så E upphöjt till LN5. Det är detsamma som 5. Så det här då blir Y prim är lika med LN5 gånger 3 gånger 5 upphöjt till x. Och då ser jag här att den här trean kom ner. Oj, det ska stå 3x där. Så. Den här trean kom ner och LN kom ner. Och, eller LN kom ju inte ner utan det var ju LN på den här basen. Och jag kan teckna det här som en deriveringsregel. Så vi kan skriva en till deriveringsregel. Så att om jag har y är lika med a upphöjt till kx så har den derivatan. Y prim är lika med k gånger a upphöjt till kx gånger ln för a. Så om jag har basen e eller om jag har basen a så ser början ut precis på samma sätt. Men om jag inte har basen e så måste jag lägga till gånger ln för basen i derivatan. Annars så blir det precis likadant. Så nu tänkte jag avsluta bara med 2 stycken exempel och jag tänkte ha kvar de här deriveringsreglerna så där. Så jag ska derivera här då. Och så kan jag kalla det här för a. Jag ska derivera y är lika med 1500 multiplicerat med 8 upphöjt till minus 0,3x. Sådär. Och då använder jag ju den här deriveringsregeln som säger det att y prim är lika med de här 1500 får bara hänga med. Så sen så ska den här siffran, koefficienten eller konstanten för x den ska ner. Så det är alltså gånger minus 0,3. Så det ska alltså multiplicerat med minus 0,3. Sådär. Gånger det här då 8. Upphöjt till minus 0,3x. Och sedan då, eftersom att jag inte har basen e, så måste jag kompensera det genom att ta ln för 8. Och sen kan jag snygga till det här då. 1500 multiplicerat med minus 0,3. Det är detsamma som 400. Och eftersom att det är ett minustecken där så blir det minus 400. Och så sen blir det gånger 8. Upphöjt till minus 0,3x multiplicerat med ln 8. Sådär. Och så sen så har vi en b-uppgift och då ska jag derivera y är lika med x upphöjt till 2 minus 4 upphöjt till x plus 5 upphöjt till 3. Ta gärna och pausa videoinspelningen här och så sen försöker ni derivera den här själva och när ni har gjort det sen så tar ni och sätter igång den här, inte inspelningen utan sätter igång uppspelningen av filmen och så sen ser ni om ni har deriverat rätt. Då sätter jag igång och löser den här. Jag skriver då y prim lika med. Och nu har jag 3 stycken termer och då säger mina deriveringsregler att jag deriverar varje term var för sig. Så den här första termen, den deriverar jag och då får jag 2 stycken x. Den andra termen deriverar jag. Då får jag minus 4 upphöjt till x multiplicerat med ln 4. Och så sen har vi derivatan på 5 upphöjt till 3. Och derivatan på 5 upphöjt till 3, det är 0. Eftersom 5 upphöjt till 3 är en konstant. Och alla derivator på konstanter är 0. Så den här sista termen försvinner bara. Så där har jag min derivata på
B-uppgiften. Så. Så då önskar jag lycka till att räkna och så tar jag något till exempel på lektionen när vi möts. Lycka till!